Hej alla! Nu har jag inte gjort några videor på ett tag. Det känns jättekonstigt, men jag har haft en massa klasser istället och träffat människor live. Så då har det inte blivit så mycket tid över till att göra några videos. Nu idag blir det inte någon klass, för nu det har regnat och är alldeles blött ute. Men det är en helt annan historia. Jag tänkte göra en liten kort video bara på begäran. Jag har fått frågor om de här låsen som jag pratar om. Och om de här kroppsskanningarna som jag pratar om. Ofta så gör jag så att i klasserna så tar jag bort slut och början av klassen och kör bara själva mitten, den aktiva delen, och så påminner jag er om att göra en liten uppvärmning och en nedvärmning. Men det är ju bra om den finns lite särskilt, så kan ni lägga ihop den med mina andra klasser. Så här är egentligen då början av klassen som jag vill att ni gärna gör varje gång som ni ska köra en av mina filmer eller göra någonting annat överhuvudtaget. Så att, tänk er att det är så här ni startar er klass. Och sen på slutet så lägger ni till shavasana, det vill säga att ni lägger er ner på rygg, sluter ögonen, låter handflatorna förvända sig uppåt och bara smälter ner i mattan i så många minuter som ni har tid till. Men det var ju i andra änden av klassen. Det här är vad vi kan göra i början av klassen. Så vi landar på våra sittben, försöker sitta på båda sittbenen så bekvämt det går. Det kan vara lättare om man sätter sig på någonting, rullar ihop en matta eller en filt eller något. Man kan till exempel rulla ihop sin egen matta till en rulle. Och så kan man stoppa in den under själva sittbenen så man får liksom lite hjälp att bli mer upprätt. Alltså att man tippar bäckenet lite framåt och blir lite rakare i ryggen. Så man sitter på sina sittben, försöker slappna av i benen. Och så försöker man vara rak i ryggen och bara sitta alldeles stilla till att börja med. Så innan vi ändrar på någonting, bara känner vi hur det är nu. Utan ändringar, utan förväntningar. Hur känns det i kroppen exakt just nu? Så börja nerifrån. Från de där sittbenen, se till att börja med om du har jämn kontakt med båda sittbenen och underlaget eller om du sitter mer på ena sidan. Och skanna sedan igenom kroppen nerifrån och upp. Gå igenom kroppsdel för kroppsdel. Och känn hur det känns i musklerna och i lederna. Hela vägen upp till toppen av huvudet. Och när ni har kommit upp till toppen av huvudet, stanna till där och kika in i huvudet. Som om ni tittade in genom fönstret till ett kontor. Och kontoret är er hjärna, ert sinne. Vad händer där inne? Vad håller de på med? Är det en liten gubbe som sitter och arbetar lugnt vid ett bord? Är det fullt kaos där inne, som massor av gubbar som springer omkring och kastar pennor på varann? Eller är det någon som har fått gå fram till svarta tavlan och skriva en massa ord om och om igen? Vad har ert sinne för sig? Och flytta sedan uppmärksamheten neråt igen. Tillbaka ner i kroppen. Och se om ni kan hitta era känslor som ni har just nu. Vilka känslor känner ni? Och var sitter de någonstans? Vissa känslor kan man känna upp i halsen som en klump. Andra kan man känna ner i magen. Ytterligare andra kanske fladdrar omkring i bröstet. Bara känn hur det känns inuti just nu.
Sen kan ni bara lägga all den här informationen åt sidan. För nu har ni skapat er en bild av ert nuläge. Hur ni mår, hur ni känner er, vad som händer med er innan klassen börjar. Och sen kan ni göra precis samma process igen efter att klassen slutar. För att se om det har blivit någon skillnad. Inte för att det måste bli någon skillnad. Det finns inga förväntningar på att det ska hända något särskilt. Det är varken så att det ska vara status quo eller att det ska bli på något annat sätt. Det som är poängen är just att vi känner efter. Så att vi blir mer medvetna om vad som händer här inne och i kroppen när vi rör på oss. Och det här kan ni göra när ni vill egentligen. Bara för att bli mer medvetna om processerna inuti kroppen och inuti sinnet. Men nästa steg i alla fall efter kroppsskanningen är att hitta låsen. Och på mitt sätt, det som jag brukar göra i alla fall, så börjar man nerifrån och lyfter upp bäckenbotten inåt uppåt från golvet. Och gör gärna det några gånger. Känn först att ni spänner och lyfter och sen släpper. Och lägg märke till hur det förändrar kontakten mellan kroppen och mattan. Det brukar inte kännas så mycket när man lyfter, men man brukar känna en skillnad när man släpper. Och håll sen det där rotlåset som det kallas, Moolabandha, det nedersta låset, och gå vidare till maglåset, Uddiyana Bandha. Då drar ni in den undre delen av magen in och lyfter den upp. Så inte bara in, utan också upp för att få bra kontakt. Det är alltså den här delen under naveln som vi pratar om. Och håll den tillsammans med rotlåset. Ibland så blir det så när man slår på maglåset att rotlåset släpper. Men se till att ni bara håller tillräckligt hårt så att båda två kan finnas och samarbeta. Och sen halslåset, Jalandhara Bandha. Så lyfter vi upp nyckelbenen, breddar dem och kommer med hakan lite grann in mot halsen. Så tillsammans de här tre, om jag först bara sitter vanligt. Och så titta på min rygg om den nu syns. Det är inte säkert att det går att se, det kanske bara känns. Men om jag börjar med rotlåset och sen tar maglåset och sen tar halslåset. Förhoppningsvis gick det att se här att min rygg blev lite rakare. Att jag liksom blev någon centimeter längre. Och det är precis det som är poängen. Och de här tre låsen håller vi sen genom alla rörelser. Jag brukar påminna om dem i klassen när vi kör. Ofta så tappar man dem efter ett tag och det är därför jag brukar påminna. Men de hjälper oss i de olika övningarna som vi gör. De hjälper oss att hålla positionen, de hjälper oss att komma i den, komma ur den. De kan också hjälpa till att fördjupa, men framförallt så stabilisera dem. Så att vi inte tappar hållningen under tiden som vi gör våra yogarörelser. Och de är lika viktiga när vi sitter och ligger som de är när vi står. Även om det blir mer uppenbart när man står upp. Oj, jag har tappat maglåset. Men ligger vi ner så behöver vi också ha det. Och det sista då är andningen. Och då brukar jag prata om att man kan hålla här i sina revben. Och då, om man tänker att man har en sport-BH på sig så håller man ungefär där BH-bandet sitter. Det är lätt att man hamnar längre ner, men försök att nå tillräckligt högt upp. Så har vi tummarna bakom ryggen. Jag kan till och med sätta mig lite snett så här kanske. Tummarna bakom ryggen och fingrarna på framsidan. Och när vi andas så andas vi lika mycket in i tummarna och mitten här av handen som i fingrarna. Så man tar ett djupt andetag. Och andas ut igen. Och förhoppningsvis kan ni se här att mina tummar flyttar sig från varann. Och sen flyttar de ihop sig igen. Och vi riktar andetagen just till den här platsen. Håller magmusklerna stilla och stabila. Så rotlåset och maglåset, de finns här nere och stabiliserar. Så att luften kommer ner och så kommer den upp igen. Vi låter andningen ta plats i bröstkorgen. I olika yogastilar finns det olika traditioner. Den här kommer från Ashtanga-yogan som jag är tränad i och kallas för Ujjayi-andning. Så vi har en massa namn på sanskrit om ni vill ha dem. Så har vi alltså rotlåset kallas för Moolabandha. Maglåset kallas för Uddiyana Bandha, halslåset kallas för Jalandhara Bandha och andningen kallas för Ujjayi-andning. Den när vi andas brett i hela bröstkorgen, in och ut genom näsan, med eller utan ljud och in- och utandning lika långa. Så de sakerna börjar vi klassen med, tar med oss sen genom hela klassen och först i shavasana så släpper vi dem. Då släpper vi den medvetna andningen, vi släpper alla låsen.
alla tankar på hållning, all kontroll överhuvudtaget släpper vi i shavasana. Men fram till dess så finns de med oss. Jag hoppas att det här kan vara till nytta för er. Den här lilla filmen kan ni se igen, och när ni känner att ni har lärt er det, då vet ni vad det är jag pratar om i alla fall i början av mina filmer. Och vad jag påminner om när jag pratar om låsen. Så att när ni ser en film och jag säger att gör den lilla kroppsskanningen och sätt på låsen, kan ni bara sätta på paus och så gör ni den här lilla processen och så börjar ni om igen och kör vidare därifrån. Ha en underbar fortsatt vecka. Namaste.